Helena Bjälkemo, vem är du? Vem är jag? Men jag är en ganska sportig tjej. Har väl alltid hållit på med idrott. Sprungit hela mitt liv. Men jag liksom bestämt mig för att jag ska göra allting jag vill i livet. Du har två barn? Två barn, yes. Och är tillsammans eller gift med? Gift med Joje, som vi kallar honom. Vi två tillsammans tränar väl en 20-25 timmar i veckan, tror jag. Okej, då kommer ju en självklar fråga. Två barn, tränar så pass mycket, båda två. Hur får ni liksom tiden att gå ihop? Ja, alltså det är ett jävla pusslande faktiskt. Men det är inte alla gånger det går, men ofta så gör det faktiskt det. Vi får liksom acceptera att ta in hjälp. Inte försöka så lösa allting själva. Det hjälper att vi båda håller på faktiskt. Därför att man förstår varandra. Och då kan man hjälpa till med liksom planeringen. Sen så har vi en överenskommelse om att liksom, klockan 5 ska man vara färdig med allt. Och sen ska vi umgås med familjen. Jag följer dig slaviskt på Instagram. Och för mig är du en inspirationskälla. Berätta lite vad tanken är bakom din Instagram. Ja, men det tog ju fart någon gång när jag började lägga upp bilder på att jag var gravid och tränade. Ha? Det väckte väldigt mycket känslor hos folk. Jag kände liksom att men det inspirerade andra till att röra på sig. Får ju hur många DM som helst varje dag. Och det är ju någonstans att kvitto på att liksom det finns någon folk där ute som uppskattar det man gör. Och det är väldigt roligt. Någonstans så tycker jag att man har liksom ett litet ansvar då. Eller ett stort ansvar. Att förmedla inte bara det positiva. Utan kanske också visa på att det är fan jobbigt liksom. Det är vi sliter. Och vi på Sverige springer tillsammans med Stadium och Generation Pep. Har ju någonting som heter löparveckan den här veckan. När vi försöker få folk att röra på sig. Vad innebär det för dig med barn i rörelse och ungdomar i rörelse och överlag liksom? Jag kan ju som bara uttala ut för mig själv att så fort jag får röra på mig så mår man ju bättre. Det finns väldigt mycket studier som visar på att det är så himla bra. Så det tycker jag absolut, att liksom allt vi kan göra för att få folk i rörelse. Och jag har väl lite känt att min liksom uppgift där har varit att visa att det går. För det är så himla många som bara, men jag hann inte, jag orkar inte. De bara, men så på dig träningsläna på morgonen då. Ja. Och så fort du får tillfälle, så bara ut. För det är så jäkla jobbigt att ta av sig dem. När man kommer hem utan att duscha liksom, och inte har tränat. Att man liksom så här, hitta knep för att möjliggöra att träna och visa att det faktiskt går. Ja, vi har ju fått en rapport från Generation Pep. Där de kan se att barn blir mer och mer stillasittande under pandemin. Hur ser du på hela rörelsen i dagsläget? För egen del kan jag ju bara så här märka hur det funkar själv när man jobbar hemma med barn. Och för att överhuvudtaget kunna få någonting gjort så får man ju sätta den framför tvn eller paddan. Ja. Och det skapar ju så här lite ångest igen, att de sitter där. Och jag tror att det är väldigt många som har fått ha det så. Och alla de skolbarn som får sitta hemma, de får liksom inte ens in vardagsmotionen. Kanske som tar sig till skolan eller så. Och det tror jag är jättefarligt. Vi leker med tanken att löpning inte finns i ditt liv. Att du inte kan springa någon mer. Vad skulle det betyda för dig? För mig? Vad skulle det betyda för min omgivning, tror jag? Ja, kanske mer det. De få gånger som jag faktiskt varit skadad så då har jag hittat någonting annat. Någon annan träningsform. Simningen har varit väldigt bra där. Jag identifierar mig själv som en löpare. Mycket mer en löpare än en liksom, advokat eller en mamma. Eller så här. Löpning är... Det är som en del av min identitet. Och får jag inte springa så blir det skitjobbigt. Det är en identitetskris. Ja. Okej, men löpning, ett ord. Vad är löpning med ett ord? Det var svårt. Det ska komma direkt också. Det behöver inte komma direkt, men... Jag vill säga blodsmak, men det låter så tufft. Jag tycker det är helt underbart. Det bästa som finns är när man ligger efter ett lopp och helt jävla utslagen och bara så här, yes, jag gjorde det. Den känslan är magisk. Och jag förstår att det är många som så här, tycker att de är ute och springer. Man börjar springa, det är skitjobbigt. Man får blodsmak, man kanske inte är van vid det. Men när man har liksom lärt sig tycka om den känslan och kommit över den här kurvan. Då är det ju det liksom, jag menar, det finns ju bevis på det. Runner's high, det är liksom ett fyrverkeri liksom inombords. Och den känslan är helt fantastisk.